Ja, bilden är det viktigt, vi ställer höga krav. Så jag sköter förhandlingen, du håller käften. Ja. Så det är ert krav? Ja, 4 nya vinterdäck till bilen och 1000 spänn var i fickan. Och det är inte förhandlingsbart. Vi har en deal. Jaha, de har förhandlat till sin lyxkontrakt och ska bli en liten favorit, eller hur, Bill? Jajamän, på SVT Play i vår kommer det bli premiär, så då får ni se till och kolla. Ja, nu kör vi.